Petter Stordalens äldsta barn, dottern Emily Stordalen, ska bli mamma skriver hon i ett inlägg på Instagram där hon visar upp sin gravidmage. Hon skriver att det är sista sommaren hon och fästmannen, svenske Jens Bredberg, har för sig själva. I en bild hon lagt upp i sin händelse skriver Emily Stordalen att det är ett nytt kapitel som väntar, att hon är väldigt tacksam och lite rädd. I slutet av förra året skulle paret ha gift sig men bröllopet i år fick då ställas in med kort varsel med tanke på de dåvarande coronarestriktionerna. I början av 2018 skrev hotellmiljardären Petter Stordalen över sitt bolag Strawberry Holding As på sina tre barn. Tillgångarna värderas då till motsvarande 25,7 miljarder kronor, vilket under 2018 var Norges nionde största förmögenhet. Idag arbetar Emily Stordalen i företaget som marknadsföringschef på hotellkedjan Nordic Choice.